Som ni kan se här på kampanjbloggen börjar tempot höjas i EU-valrörelsen och det är jättekul med alla de insatser ni gör. Idag kommer vi fokusera budskapen kring Folkpartiets tydliga mål om att avskaffa jordbruksstödet till Europas bönder allra senast 2015. Det är en moralisk uppgift att se till att avskaffa jordbruksstödet. Det handlar om att stå upp för de fattigaste människorna i världen. Vi kan inte fortsätta föra en politik där vi subventionerar kor i Europa mer än vad många, många människor runt om i världen har att leva på varje dag. Dessutom är det så, vi som gillar Europa, det finns viktigare saker att använda pengarna till än en socialistisk jordbrukspolitik. Satsningar på klimat, satsningar på höghastighetståg, satsningar på forskning. Vi har en idé om att Europa ska gå. Skriv en insändare, gör en insats med det budskapet. Material kommer ut under dagen.